Lär dig grunderna i Da Vinci Resolve. En filmserie på 9 avsnitt. Avsnitt 1. Öppna upp programmet. Jag heter Pernilla och ska visa dig grunderna för hur redigeringsprogrammet Da Vinci Resolve fungerar. Du kommer att lära dig att öppna upp programmet, lägga in dina filmer, hur du klipper i filmen, hur du lägger till text och ljudspår och till slut hur du slutför din film till en hel film. Men vad är Da Vinci Resolve då? Jo, det är ett program där du redigerar dina filmer. Da Vinci Resolve är ett rätt stort program där du kan göra mycket roligt med dina filmer. Du kan lägga in ljudspår såsom musik. Eller varför inte fågelläten. Du kan även lägga in text. Och du kan göra snygga övergångar och mycket mera. Så vi börjar med att gå igenom hur du öppnar upp programmet. Som du ser här så har jag startat upp Mac-datorn. Och för att komma till Da Vinci-programmet så måste vi gå in på något som heter Launchpad. Som ligger här nere i dock- och menyraden. Jag trycker en gång med musen för att öppna. Det som händer nu, det är att vi hamnar där alla appar finns i datorn. Och vi ska nu välja att trycka på appen som heter Da Vinci Resolve. Vi trycker en gång med musknappen. Nu börjar programmet att starta upp. Och eftersom programmet är så stort så kan det här ta en liten stund. Så man får sitta och vänta till den här rutan kommer fram. Här ska du nu välja att trycka på New Project. Vilket betyder att du nu kommer att starta upp ett nytt filmarbete kan man säga. I den här lilla rutan som kommer upp nu ska du döpa ditt arbete. Jag döper mitt till Gör en film. Och trycker sedan på Create, vilket betyder skapa. Det vi nu ska göra är att förbereda för att hämta in filmen som vi ska arbeta med under den här serien. Så jag trycker på Media. Som vi hittar här längst ner på sidan. Så där. Det var vad jag hade i detta avsnitt om hur du öppnar programmet Da Vinci Resolve. I nästa avsnitt går jag igenom hur du lägger in din film som du ska arbeta med. Jag hoppas att du vill titta på den. Vi ses i nästa avsnitt. Hej så länge!